Tack så mycket. Applåder! Och bandet förstärkt av Mickey Boy, Josh och Staffan Asner.
Var det korrekt? Ja, det är bra. Ah, vad gott att höra det här. Tackar. Marie, det här med sommarturnén som jag nämnde i presentationen, den betyder oerhört mycket för dig att du får göra, har jag förstått. Ja, det är en otroligt innerlig önskan. Jag har haft väldigt lång tid att få spela i Sverige på sommaren och sina egna svenska låtar. Jag längtar verkligen efter. Jättekul ska det bli. Och du, ni två, du ska med. Jag hoppas att stöta på Patrik någonstans på vägen. Du har din egen turné. Ja, vi båda vill mötas, det kommer vi säkert göra. Ja. Absolut. Jag tror att det blir en stor succé. Du är efterlängtad. Tack så mycket. Tack. Patrik, det är första gången vi ses. Och vad jag har förstått så är din stora glädje i livet det är att skriva musik. Berätta om den känslan och hur du jobbar. Jobbar du med andra? Ja, det har jag gjort nu. Efter den här skivan så har jag känt att jag ville träffa lite nya människor och se hur de jobbar. Kanske inte så mycket till mig själv, men jag har skrivit till andra. Ja, det har jag gjort. Men det är kul. Vad betyder Anders Glenmark? Jättemycket. Han har ju ändå totalt producerat min skiva och vi har ett bra samarbete. Så det är jättemycket. Den ultimata låten för dig som låtskrivare, vilken låt är det? Vilken melodi tycker du är den bästa? Jag ska säga Yesterday, tror jag, med Beatles. Yesterday, ja! Patrik, tack för att du kom hit. Lycka till med turnén. Marie, vi ses om en stund igen. Tack. Tack.